Välkomna till ett nytt avsnitt av Ståuppskolan. Idag ska vi prata om ämne och premiss. Och det här är viktiga saker om du vill lära dig att skriva personliga skämt och sen sätta ihop dem. Vi ska börja med ämne. Det är ju ganska lätt att förstå. Ämne kan ju till exempel vara jobb. Som ni ser ett ämne är ämnet väldigt brett. Det kan vara jobb, det kan vara segling, det kan vara massförstörelsevapen, det kan vara vad som helst. Sen är det avgörande för hur ditt skämt ska skriva vilken premiss du hittar på utifrån det här ämnet. Premissen gör ämnet lite mer personligt, Skala ner det. Om ämnet är jobb, då kanske premissen är att få sparken från ett jobb gör mig konstigt nog lättad. Där har vi varit mycket mer personliga och vi börjar lära känna den här personen som har skrivit den premissen. Om du skulle välja en premiss till ämnet jobb som är mer öppen, till exempel ”Man kan få sparken från jobbet”, då blir det mycket svårare att skriva skämt för du ser att det är en mycket mer öppen premiss, den är inte så personlig och du har ingen attityd i den. Men vad attityd är, det ska vi komma till i nästa skola. När du har skrivit några skämt, då kan du ta dig tid med att lista ut vilken premissen är i de olika skämten. Om premissen är till exempel, jag har svårt att vakna på morgonen i några skämt, då kan du ju sätta ihop de skämten till en rutin. Det kan ju också vara ett bra sätt att lära känna sig själv. Det kan ju vara så att några premisser går stick i stäv med varandra. Du kanske påstår i några skämt att du har svårt att vakna på morgonen och i några andra att du är väldigt morgonpigg och alla andra irriterar sig på det. Den logiken går inte ihop, så då får du bestämma dig för vilka premisser ska du köra med och vilka passar ihop med scenkaraktär. Men det där med scenkaraktär är också en annan fråga. Nu ska du få göra en övning! Nu ska jag lista fem ämnen. Se om du kan hitta en personlig tanke, alltså en premiss, till varje ämne. Jag hjälper dig med den första. Ämnet Cyklar. Premiss. Den som kom på stången på herrcykeln måste ett sadist. Ett annat ämne är mobbning. sedan kläder, väder, sallad. Hoppas du fick med dig vanligt I slutet på varje up skola så bjuder jag på ett eget skämt. En forskningsrapport säger att män mognar senare än kvinnor. När jag hör det vill jag bara lägga mig på golvet och skrika. <laughs>